2018 års viktigaste bok. Hur jag lärde mig förstå världen av Hans Rosling. Det är inte så ofta som jag börjar gråta när jag lyssnar på en bok. Ja, nu kan det bero på lite grann vilken typ av böcker jag brukar lyssna på. Men när Hans Rosling beskriver hur han upptäckte vad riktig fattigdom innebär, då rinner tårarna. Den här boken handlar om hur han blev den han blev. Till skillnad mot många andra självbiografier så hoppar han över eller åtminstone förkortar de delarna som handlar om hans uppväxt. Och istället fokuserar på de händelser som gjorde att hans ögon öppnades för världen. Det är imponerande när intellektuella och skarpa forskare upptäcker nya saker. Det är ännu mer imponerande när samma forskare ser till att deras upptäckter kommer till användning och rädda liv. Hans Rosling, han tog det här till ytterligare en nivå. Han vigde sitt liv till att se till att de som bestämmer i världen och oss andra skulle förstå de här komplicerade sakerna så att det gick att rädda ännu flera liv. Jag hade möjlighet att se Hans föreläsa 2012 när han blev invald i Kungliga Vetenskapsakademin. Han är en fantastisk föreläsare. Det här är en fantastisk bok. Det här är en bok som jag skulle vilja att alla tar del av. Jag tror att det är väldigt nyttigt att se och lyssna på. Hur jag lärde mig förstå världen av Hans Rosling får årets viktigaste fyra.